Nu ska vi försöka sammanfatta August Strindbergs liv och författarskap på en någorlunda kort tid. Så att jag börjar med att dra lite biografiska fakta, det vi vet om honom. Han föddes i Stockholm 1849. Han har 7 syskon och växer upp i ett småborgerligt hem där hans pappa är någonting som kallas för ångbåtskommissionär, ett yrke som jag inte tror finns längre. Och hans mamma var från början tjänsteflicka som gifte sig med den här ångbåtskommissionären då. Han tar sin studentexamen. Han börjar plugga vid Uppsala universitet men tar ingen examen därifrån. Istället så försörjer han sig på en mängd olika sätt. Bland annat så är han journalist, informator, alltså en slags privatlärare och skådespelare. Och dramatik är också bland det första han skriver, förutom just det journalistiska skrivandet. Det sägs att han har det väldigt fattigt, vilket är så återkommande för Strindbergs liv. Och han får en ganska trygg anställning på Kungliga biblioteket så småningom som en slags bibliotekarie. Men han väljer bort det så småningom återigen för att fokusera på sitt skrivande. Och i början av karriären här så provar han alltså olika stilar och genrer. Bland annat skriver han historiska pjäser och han skriver samhällssatir. Det stora genombrottet kom 1879 när Röda rummet publiceras. Och det är en sån superkänd svensk roman som jag pratade kort om den i förra lilla filmen. Just för att den moderniserar skriftspråket så mycket i Sverige, så att den är lite så omskakande. Och i Röda rummet så kritiserar han i princip det mesta man kan. Han kritiserar kyrkan, han kritiserar handelsmännen, finansvärlden, de flesta auktoriteter. Så att den blir väldigt, väldigt omdebatterad och kritiserad när den kommer ut. Och Strindberg sätter sig själv i någon slags självvald exil och lever på olika ställen i Europa. I Schweiz, i Paris, i Frankrike, i Berlin, i Tyskland och Paris igen. Strindberg hade ett särskilt band till Stockholms skärgård. Han spenderade rätt mycket tid på Kymmendö, vilket också kommer ses i det han skriver. Strindberg, han var gift 3 gånger. Så det var alltså skilsmässor involverade, vilket ju känns ganska liksom tidigt och dramatiskt. Han var först gift med en adlig skådespelerska som hette Siri von Essen. De var gifta 1877-91 och fick 4 barn tillsammans. Och deras äktenskap började med en skandal därför att Siri von Essen var redan gift med en annan adlig person. Så att det var först en skilsmässa där innan Strindberg och Essen kunde gifta sig. Den andra personen som Strindberg gifte sig med är en österrikisk journalist som heter Frida Ohl. Och de var gifta 1893-97 och får en dotter tillsammans. Strindbergs tredje fru hette Harriet Bosse och hon var också skådespelerska och de var gifta 1901-3. Och det som är lite extra coolt med det är att den dotter som de två fick tillsammans som hette Ann-Marie Hagelin. Hon föddes 1902. Och hon dog så sent som 2007, vilket ju känns otroligt liksom nära i tid med tanke på hur länge sedan det känns med August Strindberg. Det tycker jag är lite häftigt. Strindberg hinner skriva väldigt mycket. Han är en väldigt produktiv författare och han testar också väldigt många olika slags stilar och former. Så det han skriver först som jag nämnt är ju pjäser. Säkerligen för att han också arbetade som skådespelare själv och liksom lärde sig det. Och han skriver historiska pjäser och han skriver journalistiskt och han är intresserad av sociala frågor och han vill skriva realistiskt och inspirerad av Zola som är en stor fransk realistisk författare. Även kritikerna till Röda rummet erkänner det faktum att Strindberg har en förmåga att göra fantastiska Stockholmsskildringar, så det är också en sån sak som den boken är väldigt känd för. Och han skriver väldigt samhällskritiskt, som sagt, som vi hade nämnt, mot alla slags auktoriteter egentligen. Stat, kyrka, finansvärld, överklass, tidningschef och teaterchef. Så att alla får sin skopa. Könskriget har debatterats ganska mycket i samband med Strindberg. Och när man läser liksom hans material så får man först känslan av att han är liksom för kvinnokampen. Men allt eftersom hans äktenskap med Siri von Essen blir bittrare så kan man läsa liksom
mycket betydligt hårdare uttalanden mot kvinnor i allmänhet och också kvinnokampen. Så det är lite vacklande där. Jag kan ju faktiskt visa, jag har ju böckerna med mig. Där var Röda rummet, en version av. Nu ska jag säga det också. Strindberg diskuterar äktenskapet ganska mycket i de här novellsamlingarna som heter Giftas. Och i Giftas så finns också ett stycke där han beskriver nattvarden på ett sätt så att han blir åtalad. Inte dömd, men väl åtalad för det. Och det stycket lyder så här. Så blev han konfirmerad på våren. Det uppskakande uppträdet då överklassen tog ed av underklassen på Kristi lekamen och ord. Att den senare aldrig skulle befatta sig med vad den förra gjorde satt länge i honom. Det oförskämda bedrägeriet som spelades med Högstedts picadona 65 öre kannan och Lättströms majsoblater och en krona skålpundet, vilka av prästen utgåv oss för att vara den över 1800 år sedan avrättade folkuppviglaren Jesus av Nazarets kött och blod. För lika under hans reflektion, ty man reflekterade icke under den tiden, utan man fick stämningar. Så det var det här stycket där han inte så respektfullt beskrev nattvarden och blev åtalad. Strindberg fördjupar sig i psykologi, som ju som sagt är en ganska modern vetenskap på den här tiden, och skriver bland annat den bitvis självbiografiska Endores försvar. Nej, det var fel bok. Vad var den då? En dåres försvarstal. Jag hade inte den boken med mig. Han skriver självbiografiskt också. I den här. Tjänstekvinnans son. Där han enligt kritikerna vill tillskriva sig en arbetarklassbakgrund. För att hans mamma var tjänsteflicka. Och kanske lite grann bortsett från att han ändå växte upp i ett småborgerligt hem med utbildning och så vidare. Det som jag nämnde förut om Stockholms skärgård och Kymmende, det var den här boken som jag råkade visa. Hemseborna, som är en av hans mest kända och troligtvis också en av de mest omtyckta, i alla fall i hans egen samtid. Som är en slags grovkornig bygderoman, väldigt humoristisk. Så. Och som han själv, när han skriver om den efterhand, verkade liksom inte tycka så mycket om själv. Men den blev väldigt populär i Sverige redan under hans samtid, till skillnad från många av hans andra böcker som var extremt kritiserade. Så det är lite intressant. Senare i Strindbergs liv så blir han intresserad av sådana saker som okkultism, alltså så här övernaturlighet. Han gör alkemiska experiment. Han blir också intresserad av fotografi, som också är en ny konst på den här tiden. Det är svårt att föreställa sig nu. Och han skriver boken Inferno. Efter en långvarig skrivkramp så skriver han den här boken. Han skriver den på franska som originalspråk. Och det är en slags mardrömslik skildring av hur han liksom grottar ner sig i de här alkemiska experimenten. Och han tycker sig vara liksom förföljd. Han är så här paranoid nästan. Han pratar själv om att han har en både religiös och psykisk kris. Och att det är den han försöker skildra i den här boken Inferno. Man kan få ett litet smakprov på språket i den. Svartsjuk om min upptäckt underlåter jag att vidtaga åtgärder för att sprida kännedom om den. Skygg som jag är uppsöker jag varken auktoriteterna eller akademierna. Likväl fortsätter jag experimenten allt under det att flickorna i händerna förvärras, öppnar sig, fyllas med kokstam, blodet sipprar fram och plågorna blir outhärdliga. Allt jag vidrör framkallar smärtor och ursinnig över denna pina som jag vill tillskriva de okända makter vilka i så många år förföljt mig och hindrat mina strävanden, undviker jag människorna, försummar sällskapslivet, ger återbud till bjudningarna, stöter vännerna ifrån mig. Tystnad och ensamhet utbreder sig omkring mig, ett ökenlugn, högtidligt, förfärande, där jag på trots utmanar den okände, brottas kropp mot kropp, själ mot själ. Jag har bevisat närvaron av kol i svavlet. Nu ska jag påvisa väte och syre, ty de måste finnas där i. Apparaterna räcker ej mera till. Jag står utan pengar. Händerna är svarta och blödande. Svarta som nöden, blödande som mitt hjärta. Till under denna tid fortsatte jag att utbyta kärleksbrev med min hustru och berättade för henne om framgångarna med min kemi, på vilka hon svarar med rapporter om vår dotter och strör in små förmaningar om det fåfängliga med vetenskap. Och om det dåraktiga slösa bort pengar på ett sådant.
I ett anfall av rättmätigt högmod, gripen av ett rasande begär att göra mig själv illa, begår jag självmord i det jag avskickar ett skändligt oförlåtligt brev och säger farväl till hustru och barn, låtande förstå att en ny kärleksförbindelse lagt beslag på mina tankar. Skottet träffade. Min hustru svarar med en begäran om skilsmässa. Ensam, självmördare och lönnmördare glömmer jag mitt brott för sorgen och bekymren. Ingen kommer och besöker mig och jag kan ej söka upp någon då jag stött mig med alla. Jag känner mig upplyftad, drivande på ytan av ett hav efter att ha avskurit ankartåget utan att äga några segel. Emellertid avbryter nöden i form av den obetalda hotellräkningen mina vetenskapliga arbeten och metafysiska spekulationer genom att återkalla mig till jorden. Det är ett sånt där otroligt driv i språket och det är en väldigt obehaglig stämning. I den här utgåvan som är utgiven, som är nationalutgåvan av hans verk, så ser man den franska originaltexten och den svenska översättningen bredvid varandra. För den som kan läsa franska, det kan inte jag. Så det är lite grann, han kallar den för Inferno-krisen, den här psykiska krisen som man sedan skriver om i Inferno. Och man kan också se den i den här boken. Som kallas för den okulta dagboken, som alltså är Strindbergs egna dagboksanteckningar från den här tiden som man har gett ut i faksimilutgåva. Alltså att de ser likadana ut som de gjorde i hans egen dagbok. Och det är blandat, det är skrift och det är illustrationer. Och det är otroligt tätt skrivet, nästan hopplöst, svårt att läsa. Men det här är hans dagboksanteckningar från den här krisen han själv beskriver. Och finns samlade i den okulta dagboken. Senare i Strindbergs liv så går han tillbaka till den här samhällskritiska ådran och drar igång någonting som kommer att kallas för Strindbergsfejden. Där han kritiserar 90-talsförfattarna, där seminarierna ingår, kungahuset, kyrkan, Svenska akademien. Och där han också får stöd från arbetarrörelsen som är på framväxt med storstrejk och fackrörelser. Ska se om jag har den uppgiften någonstans. För att vara på den tiden så upplevde jag att det var väldigt många inlägg. Jag har för mig att jag skrivit upp det. Nej, jag har tappat bort den någonting. Hur som helst var det väldigt många inlägg som gjordes på kort tid i den här Strindbergsfejden. Det är ganska fascinerande. Det är nästan så här Twitter-aktiga proportioner om man tänker hur tiden såg ut då. Det Strindberg också intresserar sig för senare i sitt liv är dramatiken igen. Och han skriver bland annat ett drömspel som är en av hans mest kända och mest spelade pjäser. Han startar Intima teatern som återupplivades 2003 under namnet Strindbergs Intima teater. Som var ett väldigt litet, en liten teatersalong. Och han skrev pjäser speciellt för den scenen. Alltså mer kammarspelaktiga pjäser. Där det inte var fokus på sceneri och rekvisiter utan bara på orden. Så att, mindre pjäser så. Och det är intressant med Strindberg att under hans samtid så är det svårt för honom att få sina pjäser uppsatta. Han är ganska kontroversiell. Och det finns kvinnliga pjäsförfattare som Agrell och Leffler till exempel som spelas väldigt mycket mer men som idag är nästan bortglömda tyvärr. Medan Strindberg hade svårt att bli spelad under sin egen samtid men är idag en av världens mest spelade pjäsförfattare internationellt sett. Så är det och han dör 1912 och det blir ett enormt begravningståg som går genom Stockholm när han ska begravas. Det är hur många människor som helst som samlas. 6 000 människor som ser hans sista färd till kyrkogården. Så det är någon slags kort sammanfattning av Strindbergs karriär. Och en fråga man kan ställa sig är varför, ska vi titta på Strindberg, varför tar han så himla mycket plats i svensk litteraturhistoria? Och det finns många svar till det. En liten kul grej i den här boken. Som är Giftas två i en feministisk bearbetning. Som är utgivet av ett feministiskt förlag som heter Rosenlarv. De har gett ut boken i det här formatet. Den är helt tom.
Och det är som en kommentar till att till exempel författare som Agrell och Leffler som var enormt stor under sin egen tid är helt bortglömda idag. Medan August Strindberg tar upp en enormt stor del av svensk litteraturhistoria och det kan man ju fundera på. Men det finns i alla fall flera intressanta saker att titta på med August Strindberg. Man behöver inte alls säga att han är en av de liksom bästa eller författarna vi har haft i Sverige. Men han är definitivt en av de mest produktiva. Han skriver ungefär 80 dramer, 10 romaner och minst 8000 brev. Och en del poesi dessutom. Han verkar i en sån otroligt omdanande tid i samhället. Och han verkar ha en sån förmåga, ja, och litteraturen också. Och han verkar ha en sån förmåga att liksom snappa upp de aktuella trenderna och använda sig av det. Han har en väldigt rastlös författarstil. Han experimenterar med både genre och stil och språk. Och han var intresserad av många av den tidens liksom både litteraturströmningar och olika idéer som var. Så att han liksom fångar upp till exempel socialism, anarkism, psykologi, symbolism, alkemi, fotografi. Och han målar tavlor i impressionistisk stil. Så att han är som en svamp som liksom bara suger åt sig av det som händer i tiden. Sen är det också så att när vi pratar om Strindberg efterhand så är det svårt att skilja på honom som privatperson och som någon slags offentlig person och författare. Och han är liksom känd för sina otroliga dramatiska uttalanden. Och han är känd för att vara kvinnohatare och han är känd för alltså, många av de här olika positionerna som ibland liksom krockar väldigt mycket med varandra. Och det finns alltså Strindbergs forskare som mer och mer börjar liksom titta på möjligheten att han iscensätter sig själv. Att liksom på något vis som Marilyn Manson så skapar han en bild av sig själv. Så det är någon slags rockstjärnetendens nästan. Jag vet inte, det kan vara värt att fundera på. Jag tror att det är svårt att ta allt han skriver alldeles bokstavligt och hela tiden. Därför att han också säger emot sig själv så himla mycket under sin karriär. Så det är absolut värt att fundera på. Och är man mer intresserad av Strindberg så kan man ju också ta sig till Strindbergs museet som ligger på Drottninggatan i Stockholm. Det kallas för Blåtornet, det huset han bodde i de sista åren av sitt liv. Där finns det alltså ett museum, man kan se hans arbetsrum bland annat. Om ni har tänkt på det, när man går på Drottninggatan så är det citat av Strindberg istället för streck i mitten av vägen. Där i närheten så ligger museet. Så det var någon slags Strindberg i korthet. Det vi ska prata om härnäst är Selma Lagerlöf.